vi vill ta fram instrument som inte är bara en skruvmejsel eller en borr eller en pinne som man använder i vardags, utan vi vill ha instrument som ger oss en viss feedback från vad det är vi håller på med. Exempelvis om jag ska sätta en skruv i den här kotan, och då ska jag gå in här och placera skruven i kotkroppen. Och då ser man att här har vi diskarna, de här som är gula det är nerver, den gula som är där inne det är ryggmärgen. Och det är klart att jag vill att den här skruven ska ha sitt förlopp inne i benet hela vägen. Det ska inte in i nerverna, det ska inte in i ryggmärgen, det ska inte in i diskarna. Och då kan ju, det här gör man då idag med röntgengenomlysning exempelvis. Eller så kan man använda olika navigationstekniker. Men ett sätt att göra det på är då att i så fall ha en sån där smart instrument där jag då vet ungefär vad jag ska. Men den talar om för mig att nu är du på rätt ställe inne i kotan. Och när jag börjar närma mig kotans ytterkant som är det hårda benet, då varnar den. Och då kan jag ju stanna där. Instrumentet i det här fallet har en inbyggd spektroskopifunktion där den helt enkelt belyser vävnaden med ljus. Och tar tillbaka det ljus som reflekteras. Och olika vävnadstyper har så att säga olika signaler av hur mycket ljus de absorberar och sänder tillbaka. Och på det sättet så kan vi ju se skillnad då mellan fett, spongiöst ben, kortikalt ben, muskel och andra vävnader. Och genom att då kalibrera systemet för det här, då kan man ju veta var man befinner sig. Och när man börjar närma sig en annan typ av vävnad så varnar den.